pokal idag? Jag vet inte. Ja, men vad tror du? Vad tror du? Hoppas på det. Queen of the Road eller djurbilsklassen eller? Djurbil. Djurbil. Hur många djurbilar är det? Det är bara tre. Tre. Så det blir sämst tre i alla fall? Ja. Bäst detta. Soffan då, har ni hittat på den? Ja, den stod där nere. Jaha, hur kom den dit då? Ja, det var några som tog den i natt. Jaha. Så rullade de ner den för slänt. Ja, typer. Ja, då bär upp den. Lycka till! Tack! Ja. Kom igen så här! Så här går det.